Uppgift 6.5. En fritt upplagd i sin ena ände utkragad tvåstödsbalk påverkas av två punktlatter. Ska vi försumma egentyngden. Och så ska vi beräkna och rita upp tvärkrafts- och böjmomentdiagram för balken. Och så ska vi använda något vi kallar snittmetoden. Innan vi kan börja snitta och bestämma tvärkraft och moment längs denna balken, så måste vi bestämma stödkrafterna vid stödet A och B. Vi har frilagt balken och ritat ut RA och RB. I punkten A kan vi även ta upp horisontella krafter, men i och med att vi inte har några horisontella pålagda krafter så kommer den bli noll och jag har utelämnat den. Vi börjar med momentjämvikt runt punkten B har jag valt. Och där har vi 6 kN positivt gånger hövarmen 1 meter minus 9 gånger hövarmen 1 meter plus RA gånger 2 meter lika med 0. Och då får vi att RA är lika med 9 minus 6 delat på 2 är lika med 1,5 kN. Därefter kan vi göra kraftjämvikt i vertikal led. Då har vi RA och RB positiva och de pålagda krafterna i negativ riktning. Och då får vi att RB är lika med 9 plus 6 minus RA som var 1,5 och vi får den till 13,5 kN. Och det kan stämma, för det är mer belastning på stöd B än stöd A. Sen ska vi börja med att snitta. Och då lägger vi ett snitt som vi kallar romers 1. Och jag lägger det här någonstans mellan stöd A och första kraften på 9 newton. Vi kommer få göra tre snitt på denna balken. För att vi har tre stycken områden att räkna på. Det vill säga mellan stöd A och 9 kN. Sen mellan 9 kN och stöd B. Och mellan stöd B och 6 kN. Mellan de stöden är det ganska lika. Sen kommer någonting som gör att det inte är kontinuerligt. Och det är krafterna. Stödkrafter och pålagda krafter. Därför kan vi inte ställa upp en ekvation för hela balken, utan vi är tvungna att snitta på tre olika ställen och räkna på tre olika områden. Jag kallar dem område romersk 1, romersk 2 och slutligen romersk 3. Och snitt 1 gör vi någonstans i område 1. Och det här snittet gör vi på avståndet x från stödet A. Och då kommer vi ju bestämma hur ser tvärkraften ut på ett avstånd x. Så det blir tvärkraft som funktion av x och moment som funktion av x. Sen skriver vi upp kraftjämvikt. Tvärkraften minus 1,5 är lika med 0. Och det gör att tvärkraften som funktion av x är 1,5. Det vill säga den är konstant. Den är egentligen oberoende av x. Och sen tar vi momentjämvikt runt snittpunkten. Och där positivt tar vi momentet i snittpunkten minus 1,5 gånger avståndet x. Och vi får moment som funktion av x lika med 1,5 gånger x. Detta innebär att momentet varierar linjärt i det första området. Då x är 0 så är momentet 0. Och det stämmer för att gångjärnstöd kan inte ta upp något moment. Och sen ökar momentet linjärt
till kraften 9 kN. Då tittar vi i snitt 2. Ritar upp. Snittar på ett avstånd x från A. Då har vi ju 9 kN kraften med i denna friläggningen som ligger på 1 meter från stöd A. I snittet har vi en tvärkraft som funktion av x och ett moment som funktion av x. Normalkrafterna utelämnar vi här för vi kommer inte ha några drag och tryck på dessa balkar och vi frågar inte efter det heller. Så, då skriver vi upp kraftjämvikt, vertikal led. Ja, där har vi tvärkraften, positiv, plus 9 kN, den pålagda kraften, också positiv, den är riktad neråt. RA-kraften är riktad uppåt, blir negativ. Då får vi att tvärkraften är lika minus 7,5. Det vill säga, den är även konstant genom snitt 2. Och sen tittar vi på moment i snittet. Positiv riktning mot oss. Vårt moment i snittet är mot oss riktat, blir positivt. Plus de 9 kN med härvärmen, denna, som då är x minus 1. Och sen minus RA-kraften gånger x. Och då får vi 9 minus 9x plus 1,5x. Lika minus 7,5x plus 9. Även detta är en linjär funktion. Där 1x, talet framför x, anger lutningen på den här linjen. Och nian anger då skärning med y-axeln. Det som är viktigt är att den är linjär. Då ska vi titta på snitt 3. Ni får spola tillbaka om ni undrar något om geometrin, för jag ritade inte om den här. Men däremot så kommer jag ju frilägga. Så delar av geometrin, alltså snitt 3, är mellan stöd B och den bortre kraften på 6 kN. Så då ritar vi upp allting till vänster om det. Vi har RA-kraften på 1,5. Vi har de 9 kN. Vi har RB-kraften på 13,5. Mellan dessa har vi 1 meter mellan varje kraft. Och snittet lägger vi på avståndet x från A. Vi har en tvärkraft som funktion av x som vi ska bestämma. Vi har ett moment i snittet som funktion av x. Sen skriver vi upp kraftjämvikt för detta. Positivt neråt. Där har vi tvärkraften som funktion av x. Vi har minus 13,5. Riktat uppåt, riktat neråt var 9 och riktat uppåt var 1,5. Detta blir tillsammans 6. Så tvärkraften är även över den tredje delen konstant. Sen tittar vi i snittet. Positivt mot oss. Vi har momentet mot oss. Med oss har vi de 13,5 kN.
med hävarmen x minus 2. Det vill säga detta avståndet är x minus de 2 meterna. Plus 9, och 9 har då hävarmen x minus 1. Och sen har vi 1,5 gånger hela avståndet x, det vill säga RA-kraften. Skriver vi om detta, lägger över på andra sidan, så får vi 13,5x minus 27 minus 9x plus 9 plus 1,5x. Och detta blir 6x minus 18. Nu har jag sammanfattat våra resultat i de olika snitten i PowerPoint-bilden här. Så i del 1, det vill säga då x går från 0 till 1, ja då är tvärkraften 1,5 kN, den är konstant. Momentet varierar linjärt, 1,5 gånger x. I del 2, då är det från x är lika med 1 till 2 meter. Då är tvärkraften minus 7,5 och momentet är minus 7,5x plus 9. Och tittar vi på tredje delen, då är, går den från 2 till 3 meter, där är tvärkraften 6 kN och momentet 6x plus minus 18 kN. Då ska vi rita in det här i ett moment- och tvärkraftsdiagram. Och då kan man använda de här ekvationerna för att rita in vissa punkter. Och här har vi ju, där händer ju saker då krafterna kommer in. Så det är de punkterna som då är intressanta. Om vi tittar på tvärkraften då x är 0. Ja, den var ju faktiskt konstant över hela del 1. Så den är 1,5. Säger att det är 1,5. Jag kommer kanske inte rita fullkomligt skalenligt här, men jag skriver värdena vid sidan om. Sen tittar vi på hur ser tvärkraften ut vid 1 meter. Det vill säga när område 2 börjar. Jo, den var ju konstant i område 2, så den är minus 7,5. Så den gör ett hopp ner här. Det är minus 7,5. Och sen var den det konstant under hela område 2. I område 3 så var den ju också konstant 6. Då hoppar den upp hit till ett värde 6. Och sen var den konstant här. Sen brukar man rita att den ska gå ner och gå ner 6. Om ni nu tittar på krafterna som kommer in i systemet här, så har vi vid stöd A har vi reaktionskraften vid stöd A 1,5. Ja, men det var ju tvärkraften. Sen går den hit och sen kommer det in 9 kN här och trycker ner den hit. Och avståndet härifrån 1,5 plus 7,5, det är ju 9. Så den hoppar ner 9 steg här. Sen var den konstant. Och sen är det från minus 7,5 till 6. Är det faktiskt 13,5. Då hoppar den upp 13,5. Och så var den konstant. Och så hoppar den ner 6. Om man har gjort detta rätt, då ska man hamna på 0 här igen. Och då ser ni att egentligen hade vi inte behövt frilägga och göra dessa snitt. Utan vi hade kunnat utnyttja bara bilden och krafterna efter den första friläggningen, reaktionskrafterna vid stöden. Men det är den förenklade metoden, och det kommer lite uppgifter på den lite senare. Då går vi över till
momentet. Momentet vid stöd A ska ju vara 0. Och använder vi ekvation 1 så visar det sig att det är ju 0 också. Momentet då x är 1 blir ju 1,5. Och mellan de två punkterna så ska det vara linjär. Så det blir en rak linje. Momentet vid 2, det skriver här nere istället, är minus 7,5 gånger 2 plus 9, ligger med minus 6 kilonewtonmeter. Och det kan vi rita in här ungefär, minus 6. Och då ska det variera linjärt däremellan, så det blir också en rak linje. Och sen vet vi att momentet vid änden ska bli 0. Och det kan vi kontrollera med vår formel. Vid x är 3. 6 gånger 3 är 18 minus 18. Är ju lika med 0. Så här vid det stödet ska momentet vara 0 också. Så nu har vi ritat moment- och tvärkraftsdiagram för den här balken. Och så här blir det nästan alltid. Eller så här blir det alltid. Har vi punktlaster enbart, ja då är tvärkraften konstant däremellan. Och är tvärkraften konstant, då är momentet linjär. Man kan säga här att momentet, om vi tittar på första delen här, så har momentet en konstant lutning. Och det är faktiskt så att derivatan av momentet är tvärkraften. Vi tittar här, om vi deriverar momentet som är 1,5x, ja då blir det 1,5. Det är en konstant lutning. Och detta nyttjar man när man använder dessa kurvor. Så att, men i denna uppgiften så skulle man rita upp moment- och tvärkraftsdiagram, och det har vi nu gjort. Nu ska jag visa ytterligare ett sätt man kan titta på snitt 3. I boken så snittar man ibland och tittar till höger om snittet för att det blir enklare. Jag har valt att hela tiden använda samma koordinatsystem, det vill säga i mina uppgifter har jag lagt x här och så tittar man åt det hållet. I boken väljer man helt plötsligt att välja origo i denna änden och lägga en annan koordinat fram hit och göra ett snitt. Det är för att det är enklare att ställa upp jämviktsekvationer. Jag ska visa här lite hur det här hänger ihop så att man inte tror att det är två olika saker och två olika lösningar, utan resultatet är detsamma. Om vi tittar på snitt 3 och tittar till höger om snittet istället, då har vi ju 6 kilonewton här ute. Vi snittar på ett avstånd som då inte heter x utan som vi kallar z från den här punktlasten. I snittet har vi en tvärkraft med lite index z. Jag ska jämföra dem med x sen då. Och sen vi har momentet som funktion av z-koordinaten. Och så ställer vi upp jämviktsekvationer för detta. Positivt uppåt. Där har vi tvärkraften. Får tänka på att ändra riktningen på dem vid friläggning när vi tittar till höger om snittet. Minus negativt då punktlasten är lika med 0. Det innebär att tvärkraften som funktion av z är lika med 6 kilonewton. Och det var det ju samma när man använde x-koordinater, för det är ju faktiskt en konstant. Så det är oberoende av om vi tittar från vänster eller höger.
Tittar vi på moment runt snittpunkten. Då har vi medus här då. Snittmomentet. Och sen så plus vill de 6 kN vrida med hävarmen Z. Lika med 0. Och då blir momentfunktionen minus 6 Z. Då kan vi kolla här. Då kollar vi de här Z-funktionen då. Momentet, då Z är 0, det vill säga ända ute vid änden då. Ja, sätter vi in 0 där minus 6 gånger 0, ja då blir det 0. Och det blir det ju även om vi använder momentekvationen här nere. Då är det 6 gånger x som blir 3 om vi är i den punkten. Z är 0 där men x är 3. Och 18 minus 18 är också 0. Så vi får samma resultat. Tittar vi istället då Z är 1. Det vill säga vid stödet B. Då är det minus 6 gånger 1. Då får vi minus 6 kilonewton meter. Tittar vi på x-funktionen här då. Då är ju det samma läge, då är x 2. Och då tar vi 6 gånger 2 minus 18 är lika med också minus 6 kilonewton. Så dessa två ekvationer ger samma resultat. Och när man ritar sitt tvärkraftdiagram kan man ju då tänka sig att man tittar från en z-koordinat från höger då istället. Eller så gör man om sin ekvation. För att vi vet att Z är ju samma sak som 3, den totala längden minus X. Då får vi Z. Har vi till exempel här borta, då är den totala 3 minus X som är 3, då är Z 0. Och här har vi 3 minus 2, då är Z 1 och X är ju 2. Så de kan vi ju överföra från den ena till den andra. Och stoppar vi in det i z-funktionen, minus 6 gånger z då som är 3 minus x, ja då får vi 6x minus 18. Och då har vi ju samma ekvation här om vi för över det till en z-koordinat. Så det är bara val av koordinat. Och jag tycker det är väldigt olyckligt om någon jobba med detta men inte byter namn på sin koordinat. Man kan inte kalla den x från det hållet och sen kalla den x från det hållet också. För det är ju inte samma origo för de här två parametrarna då. Utan man måste ha olika beteckningar. Det kan vara x och z. Det kan vara x och x'. Eller på något sätt visa att jag använder två olika koordinater. Så, summa kardemumma här, det var ju att resultatet blir detsamma oavsett vilken metod du använder.